gör ni på nattvandring? På nattvandring går vi ut. Vi åker ibland elskotrar. Ibland gör vi promenader. Vi ser människor. Vi visar oss. Skapa trygghet genom bara de ser oss. Det kan vara förebyggande om någon ser att vi kommer med gula västar. De kanske ska göra någonting, de gör inte det. Vi skapar relationer genom att säga hej. Och synas på samma plats varje helg så de uppskattar vår närvaro. Så det är det vi gör. Förebyggande helt enkelt. Och prata med ungdomar framförallt.